Hi guys, good afternoon. Welcome back to my channel. So ngayon guys, maliit lang yung ano ko, hindi to vlog pero tungkol sa study ko. So nung nakaraang Friday kasi pinasulat kami na ano daw trabaho namin sa bansa namin at saka nung dito sa Sweden. Ngayon. So before at saka ngayon ano daw. So what is my work before or what is your work before in your homeland and what are you doing now here in Sweden. So sinulat ko yan noong Friday at napag-isipan ko na bibigkasin ko siya dito. So ayan, so panoorin nyo na lang at saka huwag nyo na lang yung intindihin yung diction ko guys. So ayan. Now I need to talk what I write without translator. This is my first time I write without translator. Det är min första gången att prata och skriva utan översätter. In English, it's my first time to write and talk without a translator. In Swedish, it is det är min första gången att prata och skriva utan översätter. So det här min skriv för fredagen. Här here a little long utan översätter or without translator för fredagen last Friday. So det här en frågan. Skriv om ditt jobb i hemlandet. Write your job in your hemland. Or det kan vara hemarbete eller yrkesarbete. Hemarbete exempel, du arbetar i hemma. Och yrkesarbete, du arbetar outside, i office, och kontor. I office i svenska kontor. Och jobbet som du väl är bättre. Och vad du gör du när no, här är bättre. Exempel, jag studerar SP här är bättre. Jag är inte arbeta, ska arbeta här är bättre. Så men sporade pretetum. Eftersom jag sporade förra fredagen, last Friday. Så jag använder sporade preteritum. Här är min sporade. I mitt hemland den 29 september 2015 sedan arbetade jag i bilindustrin hette Sverige. Så här jag använder preteritum eftersom jag skrev förra fredagen, last Friday. So that's why I use preteritum. So I meet him land and show go near September 2015 sidan before long time ago. Arbitrary yog min borja min yo skriva borja med plats eller tid. Du måste börja med verb andra. Efter plats, if du börjar med plats eller tid, the andra ord måste verb. Exempel, arbetade, arbetar, jobbar. Efter verb, följa med subject, jag, då, hon, han. Som du väl. I bilindustrin. Jag arbetade innan bilindustrin hette SYM. Hette preteritum.
Jag jobbade som marknadsföringsassistent. Jag jobbade innan marketing assistant, marknadsföringsassistent. I ett år, i one year. Det var svårt för mig att prata med många personer i mitt jobb. It's hard for me to talk many person in my job. Det var preteritum också. Att prata, det var svårt för mig att prata. Att prata är hjälpa, att hjälpa för att prata med många personer, many person in my job. Mitt jobb, inte min jobb, mitt jobb är ett ord. Singular, så mitt jobb. Mina är plural, men in ord. Men jobb är ett ord. Så mitt jobb. Jag var glad när de köpte ebel som det hade jag sälj. Så jag är glad. I am happy när de köpte, when they buy, köpte preteritum ebel som det hade i sälj. Hade preteritum också? Bell, I was happy when they buy bil och motor so that I have sale, you know. After it or for shitade continue yung sum cashier o enong bell industry isama affairi same industry same shop bari dog octi bari dog plats bari dog ted so folia med verb och till preteritum. Jag i basen. Basen är en ord. In bas. Basen. Olympia till balibagong. Ibland. Sometimes. Ibland. Jag var. Ibland är okej bara. Använder. Jag. Efter jag är var preteritum. Eller verb. Ibland jag var sent till jobbet. I late going to my work. Jag älskade mitt jobb så mycket. I love my work so much. Älskade. Preteritum också. Och jag pratade med en person kom i affär. Så jag pratade. I'm talking. Talk. Because before, innan. So jag pratade mest, jag talking so much person when they come in affair. Because eftersom jag är marked as foreign assistant. So jag pratar och entertain customer. So de lämnade olika mat. De subject, de, object, vendor, dom, mid m. Det är object. Så de lämnade preteritum också. Olika. Jag gillade pizza, cola och andra others. I like. Like pizza. After it or after 1 year, jag avslutade. After a year, I stopped my job. Avslutade mitt jobb. Varför? Why? Eftersom planerade studera för att bli lärare. I plan to become a teacher. So jag planerade. I plan. That is already before. Innan. So lärare. So jag studerade igen med it or. So jag in English, I study earning units for almost 1 year. That is for secondary education. So that was so jag studerade igen. After some jag studerade marketing assistant. Jag kandidati. I graduate for that course and some. So jag studerade igen med it or. Efter det jag träffade min man. Efter studerade jag träffade min man.
Friday, så nice 2021 innan 2000, och jag träffade min man 2019, så och vi träffade filipinacupid.com. Be after träffade, älskade, så vi gifte sig, gifta, so we get married. So efter jag flyttade Sverige den 29 september 2019. So after we get married, jag flyttade, I moved to Sweden. Med min man och min barnbarn. Fantasi bara. So, jag började studera SP. So, började be after some jag började Yoni Hu. So, jag and Bender började ställe. So, jag började studera SP. Hu, Yoni 2021. Jag går till skolan varje dag. Entino, Retiritom jag and Bender presence now because jag går varje dag i skolan. So jag går till skolan varje dag, gäller att studera mycket. So jag går presence or preteritum octe. Se jag går till skolan varje dag och jag gäller att studera mycket, and I like study so much. I inspired to study svenska. So jag gäller att studera mycket svenska. Som jag först varje lektion. Varför jag studera varje dag i skolan. Varför jag gäller först varje lektion. Men jag går inte i skolan. Men jag inte först inte varje lektion. Så jag måste gå i skolan varje dag. Varje lektion är väldigt för mig. Every lektion is important for me. Varje lektion är väldigt för mig. Efter SP vill jag fortsätta studera som heter Banshotare. Så efter SP, jag gäller. Jag vill efter SP. Så väl jag, I like to continue study. To be a banshotari. It's just like a better for a dog is Montessori for school as some do bad. Man, I young thinker me can maybe me dan yung most planera me can for the yellow scarbit from Teden. So jag gäller on the basis small barn. So I like to teach small barn. Och likar med dem och playing them. So jag gäller on the basis small barn och likar med dem. Jag älskar att ha dem lilla barn. So I like also to take good care of small barn as small kids. So jag älskar att ha dem lilla barn. Jag har min dotter. Jag har min dotter. Så jag älskar också ta hand om småbarn. Gäller min dotter Chimela. Så jag hoppas att hitta jobbet. Så efter recipe, efter utbildning, jag hoppas at hita to find a job. Boyar med the plats eller ted after that andrai bo folia med barb. So after verb subject. So if from tidin hopas yog at min family, I mean man of min daughter, ska
Futurom, not yet done, planning only, so hoping, so skaha e better, better life, so a frantiden hopas yung admin family skaha e better, libet. So, in English, in the future, I hope that I can find and frantiden hopas yung admin family skaha e better, libet. If frantiden, I hope my family we will have a better life. So, these are all means borade for Alfredo. So, hope as the yeller men brave oh man that meet you be him landed of body your hair is by re. So yogs today from now yoga yeller today also yog yeller men lärare hon är doktig under besa mig och men klasskamrat also hon har många aktivitet for fera timmar by dog hon är många aktivitet vi har grupp vi har tita fulfillment after that be diskotera be group and then be hon leraren fråga oss for vad be first of we post first two om list in a film man example ni heter Napolit Bisbenska och song or dialogue some the band okay also Barry Freda be skriviska skriva också beskriva the timeline skriva mail och skriva brevbrev och beskriva min den family sleek som the bed so hoppas you can first to smike a com e at the coma många månader men från nu yogas väntar för nahunila proof for course B after that yoga börjar no for a course C so yog har mål it och mål vok so yoga skriva manga soccer here for mall 8 yoga stunner for 130 hoop sedan sidor exo mall vo yoga voyade for capital alpha sedan who el ok tell ni eh so when in over hermes you got for the a study guide you think it tell who study guide so you for the absolute that so here a young venter for nahunila proof and also a yoga warrior for Corsino. So hope us for Miket first two. So that are all to taxumiket.